Tänk att du skulle prata om orgasm. Det är inte jag trott. Nej, klimatorgasm. Det är ja. Det är nya ordet. Okej, kom ihåg vad ni hörde det först. Good. Vad härligt. Härligt. Varmt välkomna. Jag heter Rosanna Endre och det här är min programledare kollega Martin Sundberg. Och det här är The Good Show. Vad är The Good Show, Martin? The Good Show är en tv-program kring hållbarhet på ett litet nytt sätt. Vi kommer använda oss av högt och lågt och försöka ta upp ämnet hållbarhet som sagt på ett litet nytt sätt. Mm. Liksom det här programmet utgår och tar lite avstamp i FN:s globala hållbarhetsmål. Och vad är det då? De känner ni till. Det är 17 stycken. De sattes 2015 för att göra den här världen lite bättre. Fram till 2030. Och idag så kommer vi att prata om mål nummer 13. Bekämpa klimatförändringarna. Och med oss för att göra det har vi våra eminenta gäster. Vi har Mattias Goldman, mäktigast i hållbarhetssverige, årets opinionsbildare. Du blev dubbad av den franska regeringen för det klimatarbete. Riktigt mäktigt! Också vd för Fores, tankesmedjan Fores idag. Varmt välkommen. Och sen har vi Ann Söderlund. Också du vet, faktiskt ett riktigt imponerande CV även du. Det är poddare, bloggar, författare, producent. Det är liksom mångsysslaren i dess fulla bemärkelse verkligen. Och vi är så glada att ha dig här också. Tack. Varmt välkommen. Tack. Som sagt, mål 13 då, begränsa klimatförändringarna. Tänker du, Mattias, du är ju då experten här på plats. Vad säger du? Vad innebär det? Kan du kort, som fasen egentligen kort, berätta vad innebär det och hur kommer man fram till just det här? Kort som fasen då så samlades ju hela världens länder och tog fram de 17 globala hållbara utvecklingsmålen. Och nummer 13 är så att säga modern för alla mål. Därför att bommar vi klimatmålet, ja, då bommar vi de andra också. Målen är de bredast förankrade, den djupaste processen FN någonsin haft i sin historia. Och Parisavtalet är det snabbast ratificerade avtalet i FNs historia. Så man har ju både hängslen och livremmen kan man säga i klimatfrågan på det sättet. Men vad tänker du, vad är den största utmaningen inom det här målet? Vad är det jobbigaste just kring mål nummer 13? Det är att det är jäkligt bråttom, för vi har vilat oss i form rätt länge. Så att 2030-målen kallas de ju, vi ska klara 2030 även med klimatdelen. IPCC, FNs klimatorgan, säger att utsläppen måste börja vända neråt väldigt radikalt, väldigt snabbt. Och länder som Sverige måste ha utsläpp mindre än noll, medan vi fortfarande är yrkesaktiva och lever. Vi ser ändå klimat utsläppen ökar. Vad är det liksom i de här målen som inte riktigt är där? Alltså, vad är utmaningen? Det finns flera utmaningar. En del är ju att målen handlar om vad man nationellt har för utsläpp. Men den här skjortan är förmodligen inte svensk. Var mikrofonen är kanske från Kina och så. Så de handlar på något annat lands utsläpp. Så att bättre få tag i konsumtionen är ju en utmaning. En annan utmaning är att det finns egentligen inte riktigt något straff om man bommar målet. Utan vi måste tillsammans vara straffet. En tredje utmaning är att stora investeringar liksom måste bort. Vi har satsat väldigt mycket på kol och olja. Och det är över nu. Mm. Och det måste vi alla fatta. Och vad säger du då? Det här är ju liksom, ja, men det är ju ganska övermäktigt kanske så här, som individ. Vad ska jag göra? Hur tänker du? Hur påverkar klimatfrågan dig i din vardag? Finns det där liksom? Det var så mycket tankar som kom upp på mig. Jag bara tänkte säga tillbaka till bondesamhället. Vi stänger gränserna i 10 år. Alltså egentligen, det är inte så svårt som det verkar om man är superradikal. Men jag har ändå 5 barn och det är liksom mycket teknik och det är mycket kläder. Och liksom, jag är ju en stor konsument på pappret liksom, i den moderna världen. Så att, jag har liksom läst på då ganska mycket de senaste åren. Och jag tror att det handlar om okunskap som det alltid gör. Att man fattar inte hur mycket man förstör liksom planeten bara genom att ta en liten biff eller genom att liksom ta en liten flygplanstur och sådär. Så jag tror också att det har påverkat den mer än vad man tror, som just det här med flygningen. Det känns inte bra längre. Men skulle du säga att det har liksom skett en attitydförändring? Då liksom, dels hos dig, men kanske också bland dina
Absolut, men runt, ja men absolut. Alltså det börjar kännas i magen. Det är så här ångestframkallande. Så gör vi inte något nu, då kommer det gå åt helvete. Och det är ju väldigt, väldigt uppenbart liksom. Men för det jag tycker är intressant är ju så här, men vad kommer det här ifrån? För det har ju skett ganska fort. Vad tror du är anledningen till att det kom som en våg liksom? Men jag tänker så här, antingen kan man ju lagstadga reformer som man har gjort med allt från liksom med vänster till höger trafik eller till liksom att kvinnor inte ska vara sambeskattade eller till rökning och sådär, och så tänker man så här, det kommer aldrig funka, ska vi inte få ta vår cigg och kommer vi inte liksom, hur ska vi kunna, så vi kommer bara irra omkring där. Men just reformer kan ju påverka antingen lagstiftande eller också så här att man, ja, man känner som i det här fallet då att man måste göra någonting själv, man kan inte bara sitta och titta på, då är man bara en liten lort liksom. Så att jag tror att det handlar om att det har varit någon så här osynlig reform inom oss själva också som så här bara har stegrat nu. Jag hoppas det i alla fall. Jag håller med. Jag tänker att det kanske är tre grejer som har hänt väldigt snabbt och tillsammans. Det ena är att väldigt mycket som är klimatsmart har blivit lönsamt. Det är dyrt som fasen. Stackars Trump som vill hålla på med kolkraft. Det är jättedyrt jämfört med sol och vind som är lönsamt nu, va? Det andra är att mycket av det som är klimatsmart är coolt. Alltså, det är få som tänker, gud vad hemskt om jag måste köra en Tesla till exempel. Eller en elcykel eller liknande, va? Och det tredje är att jag och många andra trodde att skam bara var dåligt, att om man känner skam så gör man ingenting. Nej, men den där skammen har gjort att väldigt många säger jag sätter mig på tåget istället. En fråga bara, hur viktigt är det med påverkare som du är i din värld och du är egentligen i din värld? Vi gjorde en studie på det där vi kollade vad är det som avgör om kommuner är riktigt duktiga. Vi trodde kanske både på vilket parti som styr det, eller om man var rik eller fattig eller stor eller liten. Utan det som var viktigt var om det var någon som verkligen sagt nu jävlar. Och de där nu jävlar personerna, det var sällan det var högsta chefen eller kommunalrådet eller direktören, utan det kunde vara någon person, vilken som. Jag tror att jag möjligen är det i min lilla kontext och du säkert i din. Och vad tänker du kring det? Just det också, influencing what? Liksom. Hur? Om någon säger ifrån att det där såg väl inget bra ut, och det var bara i somras så var vi på Gotland i vårt sommarhus, kom våra grannar som bodde uppe de är två kvinnor, de är gifta med varandra och de liksom, ja, det går ju så smidigt när det är kvinnor, de är bra på allt. Och så kommer jag och Mattias och säger, ska inte du slänga det? Ja, då slängde du den i den där sopen lite dit. Och sen så kastade jag i någonting i sopen, ja, lite allt möjligt, ja, men så som man har gjort hittills. Och de var såhär, vi ska se. Va? Har du inte liksom, har du inte sop? Jo, jag brukar ha det. Jag bara känner att jag skämde så mycket. Det var första gången sen dess. Bra. Skam är bra. Skam är bra. Vi gjorde så här faktiskt. Inför programmet så fuskade vi lite. Vi gick ut och frågade lite folk på stan vad de tänker just kring hållbarhet framförallt. Men hållbarhet, jag tänker mycket på samhället och miljön. Jag tänker mest på miljö. Att vi tänker på framtiden. Att behålla någonting och ha någonting att lämna över till de som kommer efter oss. Liksom. Vad är ditt största miljödåliga samvete? Liksom? Inte källsortera så mycket. Jag är inte den typen som riktigt bryr sig egentligen. Ja, jag har en gammal båtmotor som jag vill byta ut. Flygresor. Det är ett privilegium som är svårt att göra sig om. Yes! Ja. Vi hör ju här lite, bland annat en grej, alla förknippar ju de här hållbarhetsmålen med miljö. Vad kommer det sig, tror du? Jag tror att klimatfrågan nu, och när man förknippar miljö med någonting så förknippar man det i sin tur med klimat, tror jag. Och jag tror att klimatfrågan har nu på sistone blivit så akut, folk har fattat, inte minst efter den här sommaren, att det är inte framtida generationer, det är inte isbjörnar och det är inte en ö i Stilla havet som sjunker, utan det är vi också som drabbas här och nu. Det är inte lite så här skogsmulle luddigt fortfarande, och jag tänker att man måste hitta ett sätt att förtydligare för liksom gemene man. Det är som man alltid sitter i sin lantnamn och tänker så här, men det vet väl de. Och men jag tror att det ligger mycket i vad både några på reportaget där sa, att det börjar också finnas, det i årets nyord, en flygskam. Mm. Vi ser kanske inte jättemycket minskat flygande, även om det börjar komma, men vi ser att man skryter inte längre om att man flög någonstans, utan man skryter om tågsemestern. Det är första steget. Eller första steget. Cykelsemestern. Men jag tycker vi kan gå tillbaka till det som du tog upp förut, att om man tar till exempel historiskt sett så har ju vem fan som helst som har varit man kunnat liksom säga hur det ska vara. Som har varit man? Ja, men det har ju varit så. Fräsa så här. Ja, men, ja,
kan också göra. Ja, men de har så här, Dr. Spock på 40-talet. Så här, nu ska alla kvinnor, de får bara amma var fjärde liksom, timma. Idag ska man säga, men du har väl aldrig amma. Så här, hej då, gå och lägg dig. Då var det liksom, där låg de och barnen skrek och mammorna mådde dåligt och barnen skulle tas från mödrarna hit och dit. Och jag menar, Freud sa så här, nu finns inte klitoris längre, den är inte viktig, utan nu måste vi ha liksom vaginalorgasmer om man ska vara fin. Alltså det finns ju mycket män som har sagt saker som inte har stämt. Det stämmer. Ja. Det kan vi, är vi överens om det? Tänk att du skulle prata om orgasmer. Det är inte jag trott. Klimatorgasm. Det är det nya ordet. Nya ordet. Okej, kom ihåg vad ni hörde det först. I det gröna. Fontänorgasm är ju faktiskt klimatskyddad redan. Hur som helst så tänker jag att gå tillbaka till det här, att liksom bra förebilder. Jag menar, just i det här fallet, no offense, så kanske är svårare för experter att nå ut till alla oss som måste liksom ändra vårt liv och hur vi tänker. Så då blir det ännu viktigare att så här, ni får liksom sätta riktlinjerna och sen så får fotfolket liksom ge sig ut på något sätt. Mål nummer 13 är ju tacksamt att skämta om. Tycker Johanna Wagrell. Vänta. Ska ni stå kvar där nu och bara titta på mig ogillande under tiden? Hej! Mår ni bra eller har ni, skäms ni bara nu? Har ni bara suttit och tänkt så, fy fan, jag flög igår. För det, alltså det farligaste man kan göra för klimatet tror jag, det är att låtsas att äckliga grejer är goda. Eller hur? Det är verkligen det farligaste man kan göra. För ni vet hur det låter, då bara, alltså grönkål är så himla gott. Är någon här som gillar grönkål? Nej, det gör ni inte, era sjuka jävlar. Vad fina ni har varit. Tack så mycket, Johanna Wagrell. Ja, vad kul. Får man skämta om allt? Vad säger du? Vi har Kalle från Matsmart. Kalle heter jag. Jag är vd och en av tre medgrundare till företaget Matsmart. Vi är en e-handelssajt som säljer överproduktion, korta datum, felmärkningar eller på något sätt när man gör ett förpackningsbyte av någon produkt eller säsongsvaror som inte slår eller någonting sånt. Eller Johanna Sallad som hon snackar. Johanna Sallad, den jobbar vi inte med dock. Men däremot så jobbar vi bara med torrvaror, så pasta, ris och flingor och sådana saker. Så det köper vi och vi säljer det på vår sajt till konsumenter över hela Norden med upp till 90% rabatt. Coolt. Och sen så har vi Emma Sund från Klimatklubben, en av initiativtagarna. Ja. Vilka är ni? Vi är journalister, stylister och influencers som gick ihop och kände att nu vill vi göra någonting. Vi vill använda den makt vi har att göra någonting bra. Det vore schysst att liksom gå samman och göra saker tillsammans och hitta nya klimatkompisar och göra stordåd. Trycka på politiker, företag och ändå liksom kunna förändra sig själv också. Och vad betyder det här målet för er? Hur jobbar ni med det här? Vad är utmaningarna med de här frågorna? Nej, men vi har en vision som är ganska ödmjuk. Vi tror på en värld utan matsvinn och att vi ska vara en del av lösningen på det. Då betyder det såklart inte att vi tror att vi kan förändra hela världen och eliminera allt matsvinn. Utan vi tror att det handlar om att förändra synen på vad matsvinn faktiskt är. För vi tror ju att tomteskum som man säljer runt midsommar, det är ingen matsvinn. Det är bara tomteskum på midsommar helt enkelt. Och ganska gott. Fortfarande precis lika gott. Ja. Eller capricciosa chips. Alltså den bästa fredagskombinationen. Chips och pizza i en produkt. Finns det? Borde finnas en bra marknad för. Är det lätt att övertyga folk om att köpa bäst före grejer och sånt? Jag tror att folk blir mer och mer medvetna varje dag. Jag tror att vi pratat om klimatångest här de senaste dagarna. Det är inte därför jag tror att folk hamnar hos oss. Men jag tror att i kombinationen att kunna handla mat som jag vanligtvis handlar till ett mycket billigare pris och samtidigt rädda världen. En ganska enkel kombination. Vi i vår Facebookgrupp så diskuterar man dels en typisk sån här grej. Varför finns det inte klimatnytt i public service? Det finns ekonominytt, det finns sportnytt. Varför finns inte klimatnytt? Det vore ju fantastiskt. Då var det några medlemmar i klimatklubben som gick ihop och samlade in massa namnunderskrifter. Så det var en typ sån här idéaktion. Du får ju representera näringslivet. Liksom. Vilken roll har ni i det hela för att förändra hur det ser ut, tycker du? Det vi är stoltast över, det var att vi förra året lyckades rädda 3000 ton mat från att inte slängas. Det är bra. Ja. Och det är då jag
jag tror att det som vi har lyckats med, det är att, jag tror Ann sa det tidigare bra, liksom, att det tidigare har varit ganska så här mullemysigt alltihopa. Men vi har faktiskt gjort det ganska enkelt och ganska coolt att faktiskt kunna rädda mat, rädda, göra någonting för matsvinnet och påverka miljön. Ditt största dåliga samvete, Emma, för ni är så jäkla duktiga. Jag har 2 boenden. Jag bor i lägenhet, väldigt klimatsmart, men jag har också ett torp på Gotland. Och dit måste jag ta färja. Och du då? Ja, vi har 3 barn och 2 bilar. Ah, det är mycket ångest. Ja. Avveckla barnen och bilarna. Ja, precis. Nej då. Men det, vi har väl samma klimatångest som alla andra. Det är väl det här med flyg. Man vill ha semester och ha det bra. Liksom, men... Det går utmärkt att ta tåget. Ja. Ja, men stort tack, och vi ska faktiskt, ja, en stor applåd. Stort tack för att ni var med. Jag har en fråga till Matsmart, och liksom ert långsiktiga tänk kring att det är överproducerat mat som ni kan sälja, helt enkelt. Hur tänker du kring det, om att ni liksom, istället för att man sätter hårdare krav och regleringar på matvarukedjorna, så upprätthåller ni det här systemet? Nej, vi lever inte i den att nu kan ni producera bara mer. Vi jobbar, när vi köper av dem får de inte så bra betalt, så de kommer att gilla att bara sälja till oss. Vi hjälper dem att hitta en gemensam eller lösning på ett gemensamt problem. Så skulle jag vilja svara snabbt på det. Bra, tack för det. Är någon ytterligare som har någon fråga? Alltså jag fixade bara håret, men nu kan jag improvisera en fråga. Jag tänker så här, det här med flygning. Jag har påverkats jättemycket i den frågan och känner också att nej, men nu, trots mitt jobb där jag måste scouta talare runt om i världen, så får jag liksom bara sluta. Men vad har ni tips på för liksom, framförallt Emma kanske, argument? Jag märker att folk inte fattar hur mycket sämre att flyga en flygning bara jämfört med att låta bli att ta bilen till träningen en gång. Liksom, hur pass mycket det faktiskt gör skada. Alltså en bra... Vilka argument ska man använda för att övertyga andra om att också sluta flyga? Ett argument är ju att man utgår från sig själv. Till exempel att jag får inte ihop i min klimatkalkyl, jag får inte in flyget där. Och så kan man säga, hur är det för dig? För det säger en del liksom om... Om man är insatt i, eller man vill pusha folk att göra klimatkalkyler helt enkelt. Men en bra jämförelse är till exempel att en resa till exempel till, vad ska vi säga, Gran Canaria har väl ett utsläpp på ungefär vad en klimatsmart vegetarian äter för på ett helt år i utsläpp. Ja. Så då kan man ju, och det är 2 ton ungefär kanske. Höftar, och det är ju vad man vill att vi ska leva på totti 2030. Så då kan man ju välja om man vill äta eller om man vill ta en flygtur. Man bränner ju den budgeten ganska snabbt. Eller grejen är att vi har ingen budget. Vi ska bara skuldsanera oss själva. Mm. Tack så jättemycket. Jättebra fråga. Vi har en till fråga. Vi har en till fråga. Det blir en sista. Hör ni mig i micken? Ja. Ja, det är några tjejer här som vill fråga i grupp. Okay. Ni får säga vad ni heter och hur gamla ni är, och någon måste ta micken. Okej. Jag heter Harriet och är 11 år. Jag heter Daisy och är 11 år. Och jag heter Julia och jag är 11 år. Och vi har en fråga om ni använder hårspray. Ja, Emma. Kalle. Ja. Jag använder ju något gelé i håret. Ja, det gör jag. Okay. Jag biktar mig. Har ni ingen spray? Tack så hemskt mycket för att ni kom och pratade massa klimatsmart med oss. Hon slog igenom med låten Vi är skuggor, och efter det så gick hon rakt in i hela svenska folkets alla hjärtan. Och idag är hon faktiskt här med en helt nyskriven låt som ingen tidigare har hört. Rise from the Shadow, och här har vi Julia Frey. Heja! Heja, heja, heja! Tack så mycket. Trevligt att vara här med er. Jag har skrivit en trudelutt om mitt senaste år. Som ni hör, jag är lite sjuk, men det skiter vi i. Eller hur? Ja. Ja. I see this road where I go. You watch this road.
my sweet baby, I think it's you. Tack, jag kommer tillbaka. Ja, ah, så bra. Är ni här? Välkomna tillbaka. Vi var så bra så de ville att vi skulle uttala oss lite mer. FN ringde nämligen. Ja, de gjorde det. FN ringde. Liksom, hur ser ert 2019 år? Liksom, klimatår, Mattias, börja med dig. Vi fick ju precis innan jul regelboken för Parisavtalet. Det betyder att nu äntligen kan vi förverkliga det land för land i hela världen som behöver en hjälp där ska vända sig till och behöver en knuff i ryggen att komma igång. Och mer specifikt så ser jag att här i Sverige så ska vi nu äntligen också ta tag i vår konsumtion som ligger utanför klimatmålen, men där under våren börjar komma rapporter och förslag till hur tusan ska det in i klimatpolitiken. Ja, vad spännande. Och vad tänker du, Ann? Är det här någonting som du känner att du kan implementera i ditt liv? Nej, men jag blir väl lite sådär, jag håller på att sitta och skriva en barnbok nu och tänker att den får helt ändra inriktning från såhär, boho, stackars milla bobo när dagisfröken slutade, till såhär, okej, nu ska vi källsortera. Så Norstedts, beware, säger jag. Vad ligger ansvaret, tycker du, Mattias? Alltså, å ena sidan så tycker jag var politiker förut och det går inte att komma ifrån att mycket av det man gör beror på om det är lönsamt och om det är lagligt till exempel. Så det måste politiken fixa. Men om du måste sätta en siffra vems ansvaret är och hur många procent, politikerna, företagen eller individen? För att sluta flyga till exempel. Ja, då säger jag 60% politikerna, 40% företagen och 15% individen. Och så fattar du att det blir 115, men det är för att det där överlappar. Låt det matas, reklam och allting. 10 sätt att förändra det. Sluta använda hårspray, släck lampan, bla bla bla. De här små grejerna som förändras otroligt mycket. Jag tror att det måste liksom in i folks medvetande. Så egentligen så är liksom miljörörelsen för snäll och för mesig? Ja, jag tror det. Specifikt på näringslivet så tror jag att de måste börja utmana både sina egna affärsmodeller mer och börja förstå att vi här inne kommer ju inte att tacka ja, hur mycket det än finns i lönekuvertet, till någon som upplevs som en fuskare på klimatområdet till exempel. Utan vi måste visa för oss att ska jag jobba hos dig, då måste det här vara helt och rent på klimatområdet. Bravo. Tack så jättemycket! Tack för att ni kom! Vi ska väl påminna också att det här var ju bara första gången. Ja, exakt. Så vi är tillbaka nästa vecka. Då kommer vi prata om målet om biologisk mångfald. Och vi har med oss även då experter och härliga människor. Vi kommer bland annat ta med oss Världsnaturfondens expert på biologisk mångfald, Vicky Lee. Vi har Manne Forsberg från Pappapodden. Vi har Kitok som kommer bjuda på härlig musik. Och sen har vi Elinor Svensson som också kommer köra lite stand-up. Så här på Urban Deli. Här på Urban Deli. Och sen tagga oss på Instagram och alla de här. Facebook finns vi ju självklart, The Good Show. Och för att avsluta det här så vill vi bjuda upp Julia Frey en sista gång. Som avslutar det. Tack så mycket! Jag bestämde mig precis nu för att jag ska köra en gammal dänga som är släppt på svenska. Men nu kör jag på engelska igen för jag tycker det är trevligt att inte vara sig själv för en stund. Kanske några år. Så att nu kommer den. Dead Walking Woman heter den. I am a dead walking woman. I don't know nothing at all. Your words go right through me. I don't feel nothing at all. You say that you love me, but I know that you don't. 'Cause I read through your phone. Now I need another home. I am a dead walking woman. I don't know nothing at all. Your words go right through me. I don't feel nothing at all. Yeah.
you see me screaming, howling at the moon. Lock me up, swallow the key. Don't believe a word I say. Lock me up, swallow the key, and don't believe a word I say. I am a dead walking woman. I don't feel nothing at all. Your words go right through me. I don't feel nothing at all. I eat men for breakfast. I go to bed at dawn. Hey, lock me up, swallow the key. Don't believe what I say. Tack. Tack! Fan, vad bra! Grymt! Tack så mycket. Så, stort tack för alla medverkande. Tack.